Så bjør vi velkommen til FSF Varsby, og her kunne vi si at det er i samband med nødvendig omfør i FO-deltene, og vi er ferdig nå etter, om vi vil sagt helt nord i Kavan. Jeg vet ikke om vi kunne stafe seg til det, men takk om vi takk om en løte. Men det er i samband med nødvendig omfør, og vi er ferdig nå etter landslis, toppskyttene, Rekva Jakobsen, og første utlån. Velkommen til FSF Varsby. Takk for det. Velkommen. Jo, takk for det. Jeg tok solbrillene vi, in case, men ikke bruk for timen i klagsvuk i dag, men det er ganske helt kjøtt. Samband med nødvendig omfør, så det så is a fyra av dystnun i sundagen klockan 3 och så ein klockan 6 tar fyra dystnur smere till er B60 AB till er B-streimor TP UF FC Soroy och sen det NSU UK och tar dystnur så klockan 6 till er HP och Wuchingur men Rekve heta ska jag snicka sig jag synter om te till förstår du? Du blev nästan väck i myndene du platt jag vara forsyn så att han kvart smale kan du det? Längt i mittlen, ja. Nei, jeg er Norge Klagsvik, og jeg har med nektene fire døkker, som heter Garsberg, sammen med som heter Jan. Og jeg har så skuffet at jeg har ikke stått utlandet der, jeg har rennet noen tikkene langs, så det er... I alt da, og så små jeg min egen husvæsen i frutene, så det er... Jeg har ikke stått utlandet annet enn det. Nei, og så er det sånn at det er faktisk de husene vi er inne i nå, som rekker vi er holdt ved at budsja, vi håper at jeg har halte. Det er nok nye vi. Takk om nok. Rekker vi... Fotbollsluvet til her enda i nok så brottelig, så ble du vekk ur myndene. Hvordan opplevde du det, og ja, hva kan du gjøre det? Ja, jeg stekket jo, så jeg ble skattet til 2008, og så ble jeg friskratt, så for UIF, så ble jeg alltid øynene høyde sesong, ganske sammen, sommer. Og så ble jeg skattet, og så var ordentlig slått. Så det var... Ja, det var nok snabbt, ja. Så har vi vært i kjøkken med operasjoner, og jeg har vært i Urlandet, kjøper en kør, han skaffer meg å lage ned her, så har vi vært i Danmark, og så har vi vært til Sverges, og... Men jeg har ikke rykket jeg. Jeg var ikke 5-6 operasjoner alltid, men jeg har ikke rykket jeg, ja. Så det var ikke noe annet å gjøre, utan bare sluttet det helt, og slået det under høttene at jeg har vært det, ja. Og det er kanskje også noe kunstig å akseptere at man nå er slått, nå gjør man ikke mer vitt, altså. Så det är... Jag har hållit mig väck från vötlen. Jag vet inte, jag kan inte köra halvor av en vötle och huggammar. Så jag vet inte, tar det 100% i en vötle. Så färger av vötlater så är jag syknus med sånt. Så det är bäst att hålla sig uppanför. Men kanske är det som frågar det är som är galt där. Att du får så illa fast vi vet och du faktiskt inte fast spalt 100%. Ja, det är faktiskt... Det börjar vi foten om, foten för... Nei, jeg begynte faktisk ved mjøttene først da. Da jeg spalte i kåi, og så fikk jeg litt løskene, og så kan jeg være mjøttene og alt det der. Og da ble jeg så ok, når jeg glomte. Og så spalte jeg i øyere, og så da ble jeg friskret, så spalte jeg etter. Da har jeg bare flott skien faktisk nye felten, om man kan si det så. Så det var jeg bare brøtt rennelig, og så... Og for jeg velger mjøttene, så ble jeg skatter i føttene, altså, tog jeg brøtter den leia. Så fylgeskier, faktisk? Ja, fylgeskier. Og føttene ble plattfødder, andet nye, eller så, ja. Så fikk stasjon. Da det var mjøttene, så var det ok, man kom til lykke, men da det var tveiste, så var det ikke det samme. Så måtte man faktisk lakke, det var stil, altså. Nei, men Rekve, man kan nesten spille fotboll til vi øren enn fødselen, to hever, ja, et høtt. Mm-hmm. Som vi brukte i hvert fall til at skala Malvi. Og vi. Ja, eisne. Ja, men det er ikke det som vi faktisk også, det er at du har skått og mal av landstiden. Og jeg har en sånn mistanke om at omkring de aller beste teier du gjørst vi høtte noen, men hvis du selv skal pilke omkring de touch malen og på sjuk, hva er det som malen stendt særlig etter? Ja. Sjålvann til teier mot Italien, det var fantastisk. Det var kontra för att få och spalte en syna och det var. Det var kunde allt med allt. Är det något du huxar om när du? Så du får klara bara snabbt sätta ner bilen och sen tröttar du lätt landa att du huxar. Tjaft i en av skorna är faktiskt mot det kan vara om att det ska vara en mål. Nej, inte långt. Jag huxar ofta om det vill. Ja, det gör det alltså. Jag minns faktiskt att det var att jag spalte i färgen. Det här är akkurat min skorna går sig. Kort för kött och... Så för vi det så skulle du möta Arnsborg med Italia. Hej, ta chatta med skolan där. Hej, jag kunde köra. Så jag chatta med skolan där. Jag hade från Jakob Borg allt 400 kr där. Så
Han mötte och på till färg med en skod där. Det var också. Det var också god framför han var ju matras. Och sen alla i stället han sände väck så alltså så kom det gängkant ja så. Så det gick jag väl. Du Rekven, ta det så skydd mål. Så är det ofta att förnuften rycker ur hötten att de allra flesta till att göra det snacka essen så det är to färna att ja, du just neck för löjning men passar du ut? Kvar kom det fram? Jag var ju inte det var jag halta väl att det var allt var så seriöst man skorar så gör det med det där alltså måste det inte man gör det fram men då ankar hoppar jag upp och så då kom ni att så går det där med och timing är väl så jag också var ska att Robert Keane han dammar har helt att tror att han spelar Tottenham och han bara tar ut där så jag också för att prova göra det samma och jag halta där inte rätt det fast ja alltså kvar jag för nej jag kvar för fattar jag nå jag hade jag har ju tablet bara till det så fick det här bara bättre ut. Och det var ju så då kom ske jag var bättre ut. Nej, inte de här såna filmer där som är där. Elastiska filmer där. Vi ska ta just det. Ja. Vi ska ta just mob sex då. Ja. Ta faktiskt ta var Daniels för en beskattrad. Jag minns att jag lärde jag hakna mycket sen talt. Tar sig allt. Jag var ska nog leda vera vi har bultat ihop. Det är till James Key alltså. Jag hade så förbi och fantastiskt jag där. Jag minns onkel annars heter Öysten. Jag sa, jag är så god. Alltså, också man gör det då. För jag jobbla. Och vi sa sådana glädje och så. Så då en av listan var på 60. Det här är ju skorat tre mål och jag bultat ihop. Kvar jag för, ja. Då kom den nya arbetet. Den mamma där. Så säger jag, nu är jag arbetet. Ett nackan. Ja, ett nackan. Vi tar arbetet så vi kör iväg. Ja, alltså. Jag är ordentligt halvt nackan. Så ta. Men jag blir på att så att ni blir skattrat, så jag vet. Nej, vi tog och lovade att bara ut här med Lötte. Så det tackar vi att ta. Du, rekvittor den öliga härre spelare. Till en 24-20-givning kvar sammanstöjter. Också ganska första syftet spred ju om ute av att någon särliga kanske internationella sammanhang. Är det näkare fjärna du... Ja, du näkare tappt en luftdöst? Ja, det har vi sikt. Det har vi sikt just. Jo. Alltså ta det är internationellt alltså landslinjen så är det så krut hamnar sig körs. Så i halta han stärskas som är vi med till halta i stan. Han var en av de touch var med. Mm. Så nej det här alltså det är sjukligt tar det tar är sjukliga stärskas. Umodligt förslikan så är det inte bara värre att komma mötes en större stöttning alltså. Timingen allt är där som det ska vara alltså. Kvar så vi ett löms distan i Italien. Du skorar tvärs när hötten mot Timon. Vart är inte problem med det för få in det lite. Var det kanske bara att du valde där han den är Europa bästa väl med vem han kan vara och skall på många ganska större. Han är inte. Nej, jag vet ju. Ja, det kanske passar väl som in. Jag spalt med Timon alltså det är. Jag vet ju hur det är faktiskt. Lukas. Och det är samma med Ryssland. Han skall i östen två mål. Så ja, jag håller bara rikat mot stöd allt ja. Tack. Men det man kan nästan blåa tackla väl ankt dig. Det är nästan finns ju den tacklingen som sätts mest spår efter att det här kan det därför. Ja, jag håller tacklingar så till nästan som man alltså det som lever så man glömt för tackla i kvällen och så där. Ja, det är bara ögon som alltid som är minnes efter att det är ganska annat där. Eiler Rasmussen. Jag vet inte om jag känner att han fotbollsspelare som heter Eiler, men han... Vi spelade finalen i 2021 med Ibstreim i allt. Jag ser en ordentlig tackling och så in. Jag glömde en tackling. Vattler med Arle Vater, det är räknat till och så. Så gör han en tackling och sen Ibstreim spelade han fjol upp luften och ordentlig. Det var alltid äckligt. Ja. Så suttit bara Eiler kär, men han kär med spårstande och riggat till i korsen och ödlån. Och så oj tror jag han ska täcka korset i allt, ja. Och så glöjer han. Så får han sända den vojnen här. Det är han som ser det mest efter i allt. Han är betacklare av domaren. Och är han rätt kort? Ja, han skulle bli bläckare ut allt i allt just.
Men han glömde så att göra mer kort. Jag skulle kanske finna rätt kort så här för det här klacklingen. Men jag fick inte kort. Han blev så förvirrad av det allt. Fint. Skulle jag spalt, skulle spalt han. Lagt ja, och lagt det i. Och besprötade han, men det här. Nej, jag tar det inte. Fint. Det här var kanske ett annat. Sen du har kämtlig parstren, den allvarliga parstren till er att FO, Kappengarare, er kommer. Finns det tre ingrund för att om nu, det är nog inte ungefär. Och här är schack fem tester. Och jag också att vi kunde börja med testen i Gundadalen, det första. Det är värande matcherna, B6-3, som spelar mot AP. Hur väl fylls du vi och vad möter man sådana test? Ja, fylls ju okej vi, men det är inte så att det inte är skvaren test. Alltså, det är färg också. Men i röjna fylls jag vi i och det gör jag oss. Och jag hade en test med B6-3 och AP. Det sex och kör väl och tar vunnit i vissa några API alltid och nu sa jag API här med KI och helt inte att det var några API, det var faktiskt en annan distras från barn i ligorna kört med KI i kontroll och stöd så jag har alltid att här vill jag på sex som förutsägas där i Sipsson. Är du på sex det ganska till att vara förämmerstare? Jag vet inte, jag råkade att gå och kappa sånt där, det råkade vi det är ju som har lätt ju. Hvis du så færre vågjere, så det Ebbe Streimor som inne i Nutsjen hjemme nå, og nå blir det knappt å få det øyelige tro på til å begynne til å tepe. Det er en viktigere dyster, hva det er ganske begynne å finne noen grunn av tøtninger med kjølstid. Og så det tepe, det lett ikke omgående kanskjen, heller ikke mot det kvar ut, at det tvær i undertallet i første omfære, og nå heller ikke mot det efter det med samalverden og alt mulig. Hva sagt du en sånn dyster? Han har kraftfatt øyelige avgjørende for Ebbe Streim. Jo, et spørsmål for å si noen for seg, så jeg husker ganske at det ble ganske en. Alltså i Bestreimer har jag en chans att vinna mot TP, ja. Men som omförande färgen så alltid tar jag Vicknare och sånt i Bestreimer alltid. Eller hinn linjer i styrsna, ja. Så jag tycker ju på att ganska, alltså. Jag var inte kördliga. Tavera kryss, ädla TP vinner. Tavera. Tycker vi inte i Bestreimer för att stäva till sexen. Det är rockn i 20. Så i Bestreimer är styrst i sent och då att umyntet är där ivliga, va? Nej, det tycker vi inte. Jag tycker inte när det är störst som en rejse. Men jag tror att det är en spelare. Jag har mest kanske en touch-spelare. Så det är helt nytt liv. Och jag kan tänka en tojare där det blir vårdiga sammanspelare. Men här och nu så tycker vi inte när. Så får vi till ett av tunnen förvandt Leon till er UF. Där spelar man mot SSO. När SSO har vunnit färdigheter och knappt inte understrykna långt efter en öliga ringa början. Och så är det UF. Mitt i stebbakappingsne och ötlens ner och ja, man har sin drink vi har mätt om där är omanfylla eller nedanfylla i mitt här skickna. Ja, det var inte tjau i av några sällan vi har, men för Ursland så är det ganska svårt nog att köra den. Och jag såg det här som du hette en rattlig ringa början som ser ut så är det kommer fyra sin nu. Så jag tycker här kan det, är rocken ganska vid en jävlar här. Ja, en jävla inte, alltså en jävla till FC Soroy och Udvallet, det kan vara väldigt spännande. Så färre vi till tandisten som är klockan 6. Väldigt spännande dyster, Hape Wuschinger, första av ötlån, Tujen och Hape, nu var vi den ju i Bestreime. Alltså där var det Gundadalli mot Rujef och sinne ta allt koppa i och ta till omfärg i öronen i skåret och Tofton längt in ju i Ivetujne. Är det svårt som färre, ja, glömmer fram det här? Ja, det är svårt sikt. Det är en av de största löden som är innanför klubbfotboll. Det är ganska värre handlade löden här. Alltså vi har byggt 2006. Det var helt fantastiskt löd. Så det är inte mindre fram. Ja, det är det. Men jag tror på att HP i Hesmanförande kan göra något vid Wuching. Och hur ska du hälsa på i linje i FN-strunnen? Ja, jag tycker att HP har ganska skuffat i år. Sjönt har haft några skier och sådana här. Men Wuching är. Nu är det kommit för sig alltid, ja. Så jag tycker att det har varit troligt att ha på. Jag vinner mot Röstjens, han har lyssnat. Så jag sätter faktiskt att tveta vad här. Det är allt. Och är det här som lades i stället för att säga att Röstjens är helt där uppe och ta medaljerna skulle delas ut? Jag tycker att Röstjens har kommit för sig nu och så kommer det upp här, ja. Det gör det. Så det barnavsfellet i tjadar. Det er i Udvallet mot NSOI. NSOI K og i Disney klokken 3 vi løtjen. NSOI 8-lig, men tepa så greit i Gundadalen, tepa så greit i Sarsbudgeri mot de store. Men her har vi alt vunnet av HP. Og så det K og i styrst, men ikke ordentlig
maskineri ich ordas at saman en kas hast du snær ja nu blir en så bogar jag så som för men annars hade det tar jag asfalt helt otroligt underhållande gå av fotboll mot till mot till linje så och Kai har inte spalt väl och Sean nu hade vunnit för det så stissnar och är kanske kommer ut till det ja men nu hade finns ju alla på chatten där ska det så det som fitten är vi alla öppen alltid så är halt det faktiskt att är rockt ut av teper än så ser så då antar jag att hemma men är inte där klara då nej det tycker vi tycker det nej vad sa du annars vi Kai Gengjo för att du har utsikt om man är i öllen ner. Du sa att du kvar fallet helten att du inte har spela. Jag är inte uppgör som det. Det är inte att det är... Ja, i Vojtisk kan man ska säga. Det tar inte spalt väl. Det tar inte. Och det tar komma till för att få chanser i en dysti. Och jag tar det redan ganska bygget upp från vägen jag och fram efter. Nu ser det ut att det är ganska fint i varje person på plats. Men all uppslig är alltid här. Fantasien är för lite alls. Då får jag för lite chans som är dysten och allt. Men Sean, tack han vill att det kommer. För att Kermett och Kaj, det är ju. Landskapningar med sig. Jag kommer lite nummer 5-6 där och nu. Här är det enda, Rek Jakobsen. Du har inte meldat in efter i fotbollshem, men du sitter och rysst och gör den att någon är med någon. Och du ständer helt inte av bunchen i nära stället, men... Men kommer vi nära när jag ser Rek Jakobsen efter i fotbollshem, han inte i förrän? Ja, jag var ju släkt ordentligt. Det är akkurat nu är här vi har gått vi inte har varit. Jag kommer på sjura som helst när vi har varit i fotboll från ett land. Alltså kvönt där i viken, alltså kvörskvöld och allt det där. Man kommer på sjura och nu har alltid det är fantastiskt att vi har på sjura. Men det är helt inte att börja i. Det är förfärligt att börja i. Inte skulle ha för att träna att närpa stå i eller vad det är. Men nu är det kommit nära rytmer som är glad för inte att vi är ute i, men Jag rock visste ta med Taifa i hon till datter så ger det alltså. Ankrus sportsmän så går vänner så där men jag hade det inte bränna för det så tog mig jag vann på sorts. Så jag hoppas för att bränna för rätt kött. Ta vana vid Eisner Rek Jakobsen. Tack för att du ville vi i FSR fast nu och tack för det just up lite här och snär nästan lite ny hus nu så där. Alltså nutjunda ungefär i FDalt net här är B36 AP Ebströmer TP UFFC Soroy och så NS och UK och det här dess nu alla klockan 3 och så är det HP och Wuchinger Tandustin är så klockan 6. FSR Farsby affärer lite vi vill oss åter till kommande ungefär. Tack för er service.